Om vi säger så här, man kan vända på. Skulle Kenneth blomma ut och bli riktigt stor? Alltså få så pass mycket uppdrag så vi säger att han har en man nu behöver ha. Så skulle jag kunna tänka mig att lägga ner mitt istället. Det vore det absolut bästa. Och ju bli begravningsentreprenör på heltid. En speciell atmosfär där uppe i förhållande till vad som inte finns någon annanstans. Det är ju inte bara en död kropp, utan det är ju faktiskt fortfarande en person. Den befinner sig i en helt annan dimension. Personen är död. Och inför döden har vi vördnad, så är det. Det var väldigt speciellt när jag tog hand om min egen mor. Var det. Där hade man ju också andra dimensioner där den avlidne. Dels vördnaden inför döden, men sen var det faktiskt min mor. Så jag hade ju kärleken till min mor också och hela historien bakom människan som ligger framför mig. Vi har en historia, ett helt liv tillsammans har vi haft. Det var ju väldigt speciellt och få förunnat skulle jag vilja påstå. Men eftersom jag var inne i den här branschen så tänkte jag nu, det här fixar jag själv, det här ska jag lösa. Det är min morsa faktiskt, hon har fött mig. Jag kom ur hennes sköte, hon har funnits med hela mitt liv, så henne ska jag ta hand om det sista jag gör. Så jag tvättade min mamma och gjorde henne fin och satt på kläder och satt in löständerna och satt på henne peruken också. Hon hade peruk så hon blev så fin så. Min pappa och brorsa och barnbarn hade ju sett henne när hon var sjuk. Hon såg ju inte kul ut alltså. Hade fått stroke så hon låg ju och dreglade och det var ju, såg ju liksom verkligen sjukhusaktigt ut allting och så. Men nu var hon jättefin och såg ut som hon låg och sov. Det var en man där jag begravde hans maka som kom med en text till mig som skulle stå med. Och då stod det en vers här. Aldrig har du varit så långt borta och ändå så nära. Det bekräftar ju verkligen här och nu. När någon dör, då blir det verkligen här och nu med sina tankar. Och sin relation till den här människan som inte finns längre. Thank you.